Du, du, du kommer inte vara en rik familj? Nej, nej. nej är, så jag, du kommer från SL? Från noll. Ja. Så 2019 hade jag liksom 20 000 på kontot. Och nu har du? Ja, på kontot har jag nog <laughs> fortfarande 20 000. <laughs> allt är i börsen liksom. Ja. Och fastigheter och allt sånt där. Alltså, så är det ju. Man ska ju låta pengarna jobba för att skapa fler pengar. Men networth är väl kanske 10-10 miljoner. Denna podcasten är sponsrad av Firi. Köp krypto, tryck och enkelt. Bruk koden Impressions för upp till 265 kronor i kryptobelöning. Där Då är vi tillbaka med en ny episod av Impressions och idag har vi med oss en svenska. Christian, a.k.a. ekonomigurun på Instagram. Ja, och TikTok och och Threads och allt vad du vill. Ja, ja du är överallt. Ja, inte YouTube. Jo, YouTube också. YouTube men också. Satsa inte så, så mycket där. Inte någon shorts. Jag borde satsa mer där, men. Ja. Eh, över 400 000 följare får del på sociala medier där du egentligen coachar folk om hur de ska uppnå ekonomisk frihet och också delar din egen resa mot ekonomisk frihet. Hur kommer du igång med sociala medier? Ja, coachar är ett starkt namn, då åker jag fängelse om man säger så. Gör <laughs> ja, uh, du det i Sverige? men man, jag får inte kalla mig finansiell rådgivare. Jag är bara Nej. en random snubbe som delar min ekonomiska resa. Liksom. Och, Tar du något av det, då är det up to you. Own risk. <laughs> på egen risk liksom. Ah. Men uh, ja, alltså jag tycker det är spännande med ekonomi och um, privatekonomi, förvaltarskap, uh, kassaflöden, uh, allt det här entreprenörskap och då började jag dela det här på sociala medier. Uh, jag ville nå miljonen själv och så säger jag, men jag gör lite post kring det där. Jag har aldrig haft någon i familjen som har haft en miljon. Nej. Uh, så jag, sa, men jag delade lite vägen dit, tog inspiration från andra och så exploderade det under corona. Då. Ja. Sen har det vuxit sen dess. Ja, okay. Och länge har du hållit på? 2019 tror jag jag startade kontot. Ja, okay. var, är det liksom, var det Instagram först? Eller ja, du bara... det var nog Instagram först. Ja. Sen TikTok året efter under pandemin. Och det var ju som sociala medier på drugs alltså, i början. Man <laughs> kunde få liksom 10 000 följare på en dag. på om du hamnar i algon på rätt sätt på något ja. sätt. Så. Bara ja, bara expanderar Ja, men nu, har det, nu är det ju tror jag, Instagram och, uh, uh, som växer bäst. Ja. Uh. Över 200 000 på Instagram, det är ganska mm. imponerande. Du har ju, eh, när jag var inne och kikade på det, så du har en del norska följare. Så det är en del av de som är följare som följer det. Jajamän. Inkluderat Petter uh, Stordal. Byt till alla er. <laughs> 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 ja, men jag tror det är 2-3% eller något som är norska, ja. faktiskt. Jag är ju faktiskt själv halvnorsk. Är du det? Ja, mamma är norsk. från? Ja, varifrån? Uh, Trondheim. Oj, ja, det är inte dåligt. Nej. Men du, du har inte något Trøndø-dialekt du? Nej, inte? nej vi har aldrig bott i Norge. Eller jo, ett år faktiskt, men ja. bara en kortis. Men Petter Stordalen följer det också. Alltså. Ja, det gör han. Visste du, <laughs> du inte det? Nej, det visste jag inte. Nej, det är ganska häftigt. alltså. Good. Jag tänkte, är han på väg till ekonomisk frihet? Jag trodde han hade arrived. Ja, eller hur? Long time ago. <laughs> ja, jag har märkt att det har blivit en del så här blue checks på sistone. Kändisar som man bara wow. Ja. Läskigt att du följer mig och <laughs> Men, men det har ju blivit helt galet. Jag blev ju utropad till Sveriges största ekonomiprofil, alltså privata ja. person inom ekonomi, inom ja. ekonomi förra året. Grymt. Eh, och liksom, det är ju livsfarligt. För det var efter, <laughs> efter två finansministrar, eh, ja. och sen var det jag typ. Ja, okej. Okay. Eh, ja. Ja, det, var det då. Ja, det är, det är lite läskigt, ja. <laughs> men det är häftigt också. Full upp på pressen. Ja, man börjar tänka att nu kan jag ju inte bara posta längre, utan nu måste jag <coughs> ta mig i kragen om man säger Ja, du kan ju inte bara anbefalla Tesla stocks. Nej, eller hur? Inte Nej. bara pump-and-dump shitstocks heller. Memecoins. Vad är på en måte, när du är på den storle som du är på nu, så är det uppenbart att du tjänar ganska mycket pengar på detta här. Men fram till du når en viss size så är mm. ju på måttet, får måste och kanske vara lite annorlunda. Vad var på måttet målet med att dela så öppet och ärligt? Ja, uh, först och främst så känner man ju väldigt sporadiskt. Du vet ju själv som jobbar inom branschen, det kan vara att du får bra reklamsamarbeten eller bra spinn på videosarna eller whatever. Och då känner det bra en månad, andra månader ingenting nästan. Mm. Uh, så um, det är väldigt sporadiskt. Men jag ville dela för att ingen vågar dela och mm. då har du en unik selling point där på något ja. sätt. Det är väldigt tabu med pengar i Skandinavien. Ja, för det är ju det. Det är, det är liksom väldigt sådana amerikanska egentligen, mm. som nu ja, kommer precis. till Skandinavien. Jag tänkte, varför måste det vara det? Jag menar, jag är intresserad och du vet att andra är intresserade. Och mm. jag brukar säga till mina följare, om det är något du kan tala om i to, två timmar oavbrutet, då finns det andra som är väldigt intresserade säkert också. Mm. Och då kan du tjäna pengar på det och du kan, ja, liksom göra business utav det. Ja. Ser, Så det var väl det. Ja. Uh, alltså, det hade en fördel där just för att ingen annan vågade vara. Det fanns många anonyma konton mm. som inte vågade visa ansiktet eller något sånt där. Och Det kan ju vara för säkerhetsorsaker, uh, men det är nog mest det här tabun kring mm. pengar. Mm. Och Jag har ju fått mycket liksom, mothugg från både familj och vänner och folk som känner mig. Liksom, var, varför delar du det här? Men med tiden så blir det mer och mer accepterat, så jag tror det har hjälpt många ja. om man byter den stereotypen. Ja, jag är, enig, alltså. är det lika illa här i Norge? Eller? Ja, det är nog detsamma, men det, det flyttas väldigt. alltså. Så mm. Vi har fler och fler som på en måte pratar om det och pratar mer om tips. och på en måte... men, men jag tror nog det är en sån brytning så alltså. Vi har en här Morten Morsvold som pratar om det inom Han bara liksom, här är hur mycket jag köpte det för. Här är upphussing. Här är gilden, Här är utlejepriset. Allt är bara transparent. Ja, precis. Och det är väldigt sån här... Eh, chockartad i begynnelsen, för det är folk bara holy shit liksom. Ja, ja. Att det, det där deler... säger man ju ja aldrig till Nej, <laughs> Ta det till graven. <laughs> ja, ja, ja. Liksom. ja. Så, men, men jag tror det är en sån här det, um, vi, vi har ingen i Norge som det, ändå. Mm. Mm. Uh, det, det hade jag varit bättre på norska hade jag tagit marknadsandelar här också. Ja. Det hade jag försökt, med <laughs> Ja, <laughs> pröva AI eller något, jag vet inte. <laughs> ja, möjligt, möjligt. Det är ju bara möjligt. <laughs> men men alltså, jag, alltså, jag tippar det. Jag det hullet blir fyllt väldigt snabbt. Ja. Jo, jag tror det. Det tippar alltså. Jag förstår egentligen inte varför, för det har jag sett i alla dessa år, att här i Norge så, ja, det finns ingen som, som mig då, här liksom, Nej. motsvarighet. Inte i Finland eller Danmark riktigt heller. Eh, och det är en otrolig liksom, affärsmöjlighet. Och bara dela, du behöver inte vara expert, jag har ingen utbildning. Nej. Eh, jag har liksom, bara gjort en resa och många människor kan resonera med den resan mer än finansministrar eller liksom folk som har fått massa pengar. Jag började från noll och gick hit och det är ja. en inspirerande resa. Om ja. du kan göra, inte kanske kommit så långt, så share it. Alltså. Ja, för du, du, du kommer inte från en rik familj? Nej, nej. nej så är, du kommer från själv. Från noll. Ja. Så 2019 hade jag liksom 20 000 på kontot. Ja, och nu har du? Ja, på kontot har jag fortfarande 20 000. <laughs> allt är i börsen liksom. Ja. Uh, och fastigheter och allt sånt där. Alltså, så är det ju. Man ska ju låta pengarna jobba för att skapa fler pengar. Ja. Uh, men networth är väl kanske 10, 10 miljoner? Ja, sånt. svenska. Ja, ja, Det är det bästa ha det i svenska nu. Norska kronor. <laughs> ja, men är, det, är det lite skillnad eller? Ja, jag tror ja, det var någon nej. krona. Eller? Ja, det, är, det är ganska close. Men, mm. men det är till vanligt så, eller till ordinarie, hela min uppväxt har jag 35 du är, du är ett år äldre än men ja. hela min uppväxt har liksom svenska kronor. Den har varit under. Ja. Alltid. Och nu är det, vi är dåligast av alla. Alltså. Yes. har vi olja, så det ordnar sig. <laughs> det löser sig. Alltså, Norge är Jag förstår ja. inte varför kronan är så svag riktigt. Nej, det är, tror... Uh, att det är en hel diskussion ja. för sig själv, men jag menar att det Separate är... Det för podcast, ja. ja det, det, det är... allt för mycket sån här pop-up taxes. Vill ni gå till euro? Är det, är det liksom viben? Eller? Nej, jag tror... Nej. Nu är det lite sån. Uh, folk dras mot euron, men det är bara på grund av säkerheten. Mm. Nu, ja. Så om kronan styrker sig igen, så är det på måttet. Men jag tror att liksom, investeringsvilligheten i Norge är bara från utlänningar. Vi ses. För du hade sån här laxeskatt i ja. plötslig höj på ja. nästan 40 procent. Han blev mm. inte det där. Men, men det är bara mm. den regeringen vi har nu. De har kommit med såna här surprise taxes yeah. basically i tre och ett halvt år eller hur länge de har hållit på. Och det Trots tror jag bara det är överallt. Men jag körde från norra Norge nu och det var säkert åtta eller tio sådana här, här vägtull. Här har vi byggt en bro, då är det 70 kronor liksom. Här ja, ja. är en tunnel och då är det 50 kronor till. Och jag, tjär, jag kommer bli ruinerad när jag kör med i Norge. <laughs> ja, men du kör Tesla då? Det ja, det är sant. Billig ström. Då får man, då får man 50 rabatt förstår jag här. Ja, något sånt. ja du får lite rabatt. Mm. Nej, jag tror, men jag tror det är grunden till att kronor är så mm. svaga. Alltså. Äh, vi får se, då. det kan det kan vara ta tas upp. Men äh, jag är inte helt säker på om jag har sig till euron är det riktiga. Alltså. Jag är ingen ekonom, så jag har egentligen inte pejling på det någonting. Men, eh, okej, okay. säg si att du är värd cirka 10 miljoner nu då, eh, från 2019 fram till nu på fem år. Hur mm. klarar du det? Eh, alltså mycket är ju tur, timing, Tur med timing tror jag. Eh, det är väl mitt bolag som har skapat mest intäkter och det är mycket via sociala medier. Ja. Eh, och det var ju väldigt hype liksom kring investerande och um, sparande i allmänhet. Så mycket av mina intäkter kommer från mitt bolag och olika reklamsamarbeten eller kampanjer eller min agency som hjälper andra företag att växa. Så jag har lite olika inkomstkällor. Men jag tror jag har 11 inkomstkällor idag som ja. tickar in. Då. Um, private property också, egna fastigheter, mm. mitt ordinarie jobb, sen har jag liksom lite utdelning och allt möjligt. Så ja. många inkomstkällor skulle vara, så hemligheten. Ja. Men du ska se liksom vilken är din bästa inkomstkälla och maximera den då. Ja. Um, så det, om du tjänar en krona på hundra stycken då är det väl löst Men du vill ju ha maximera den bästa och skala upp den. Uh, ja. Så det är väl det jag har gjort antar jag. Och uh, det är bara jag, jag har inget team bakom mig eller så. så. Nej, det är bara du. Men bara ja, ja. du som lagar allt innehåller. Lagar allt, driver allt. <laughs> och det är därför jag, jag går i miste säkert om en del potentiella upsells också, allt sånt där. Ja. Um, men jag, jag har svårt att betala andra och dela och hålla på. så ja. Enklare att göra allt själv, då vet jag exakt <laughs> vilket content jag får. Och, ja. Um, men ja. Jag ser den. Förra måndagen, du, du delade en screenshot. Förra måndagen så tappade du över en miljon svenska kronor på börsen. Ja. Ned 13,51 procent. Det, är <laughs> <laughs> det är inte många som har tappat en mil på en nej, dag. Nej, det är otroligt med tanke på att 2019 hade jag inte liksom några pengar och ska jag tappa en mil på en dag. Ja. <laughs> Men ja. också mentalt tacklar du det. För det är ja. av och till när jag ser att det svänger på index från någon mina. Mm. Så jag hade också en väldigt dålig dag. Men vi, vi snackar liksom 5 000, ja, ja, ja. inte en miljon. Allt beror ju på size så 13%, ja då hade jag ändå 8 miljoner på kontot. Så var jag ja. nästan uppe i 9, sen bara... Men <laughs> så kan det gå liksom när recession ja. lommar och uh, makroalgos säljer av massa och sånt där. Men ja. alltså, det har varit svängigt 2022. 2021 så var min portfölj uppe på nästan 5 miljoner och sen halverades den. 2022 ja. Räntebeskeden, räntorna gick upp och det var, jag låg tungt i liksom fastighetsbolag och, och Svenska fastighetsbolag. Ja, så, så. Damn. så det var ganska tufft. Shit, man. <laughs> Men så här säger jag, jag har ingen emotionell riktig koppling till min portfölj. Den är ganska volatil mm. och eftersom jag har bra kassaflöden jag behöver inte alls de här pengarna. Nej. Eh, utan jag kan leva på mina kassaflöden och, och, och behöver inte dem. Och då har jag ingen riktig så här, emotionell koppling till dem. Jag vet såklart, överse jag vart jag placerar dem, mm. men jag vet att det kan gå ner. Jag menar, dagen efter var jag upp 500 000. Så ja. Ja, okay. <laughs> det går ju liksom upp och ner. Så här. Ja, Uh, för måndags var ju så här Black, Black Friday typ i, i Japan, det var den sämsta börsdagen på 35 år mm. och det spökar i hela börsen då och då påverkas ju min portfölj också. Uh, men sen var, det var det inte så illa ändå Jaha. och det brukar vara så, ah, alla överreagerar och alla säljer och jag köpte mer liksom. Sen, ja, du var lasta upp? Ja, ja bara last stopp. jag bara Jag alltid torrt krut redo för sådana dagar. Du har det ja? Ja, ja. så ska det vara. <laughs> <laughs> Nej, men så man, man vänjer sig alltså Det är typ påverkar typ påverkan med knappt längre. Det är helt surrealistiskt egentligen att man kan tappa en miljon på en dag. Vissa ja. skulle ju ta livet av sig, men ja. det går ju upp och ner liksom. Ja, för det, det är ju det liksom, våran, våran mentalt... Jag är ändå det. plus för i år liksom, ja, är det, ja. En miljon, så det är okej. Det är ja. okej. Okay. <laughs> <laughs> ja, för det är liksom, Men du, du sa ju lite om det, men är liksom det att du är mentalt disconnectad. Och, att är liksom... ja, och Jag tror, när man lägger pengar på börsen, då ska ja. man verkligen tänka liksom, ska jag ha de här pengarna inom tre år, då ska jag inte lägga dem där, för det är volatilt. Och jag tror desto mer som trader och desto mer som, nu har alla Nordnet och jag inte, ja, Avanza i Sverige, och liksom alla har aktier, och eh, då säljer alla och köper alla, så svängningarna är större. Ja. Om man kollar på den här volatilitet i VIX-index så är den mycket större nu än den var på 50, 70, 80, 90-talet. Liksom. Mm. Så ska man in på börsen nu då, då ska man nog vara beredd på lite mer sväng, även med indexfonderna så ser du ju större volla då. Ja. Men där kan man ju sova väldigt gott med index. Så. Ja. Nej, jag provade i många år så jag att handla. Stockpicking eller? Stockpicking. Mm. Och, det, det och gick, trading, ja, det är livsfarligt. Det, det, det gick bara inte. Mm. Det funkar inte. Det är alltid ett eller annat som går sägs. Och så får jag en eller annan som säger, ja den men här, den här... Det är you stock All of the other hade varit... Ja, sådär är det. Visst du köper en aktie så kan du garantera att den går ner. Liksom. Så jag blev bara så dritledig där. Nej ja, men för bara, majoriteten är det så. Ja. Indexfonder är ju bäst. Ja. Index går upp 7% per år. Så bara fortsätt månadsspara. Jag brukar säga tre gyllene regler. Diversifiera. Du är inte alla ägg i en aktie eller alla pengar i ett, ett litet bolag eller ha minst 10-15 bolag om ja. du ska stockpick eller köra en fond. Eller vi har investmentbolag i Sverige, mm. Investor, Kinnevik, fantastiska, typ fonder som handlas som aktier. Mm. Så diversifiera, månadspara och vara långsiktig. Det är ja. ju, de tre de, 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 de gyllene reglerna. Ja, men är det är nog att vara diversifierat vi du bara har, för det här är bara ett indexfond, that's it. Ja, för de har ju, jag tror, svensk index har ju 30 bolag. De, ja. de, så det är ju fantastiskt diversifierat. Du kan bara månadsspara i en svensk indexfond, en norsk indexfond så är det bra. Men jag skulle vilja ha lite exponering mot USA också. Ja, jag har ett globalt. Ja, globalt var... då har du ju typ 500 bolagen. Det är nästan för mycket diversifiering tycker jag. Ja, okej. Okay. Ja. Säg att du har, då har du kanske 0,01% i Tesla eller Microsoft. Ja. Och, och om de gör en 20% dag, jaha påverkar inte dig då. Nej. Eh, men såklart, nedgångarna så är det mildare också. Ja. Eh, men jag, alltså Warren Buffett var ju väldigt strikt emot för tung diversifiering. Mm. Han, han inte det alltså. Och eh, kan man ta volan, alltså volatiliteten, då tror jag man tjänar eh, man lite mer på att vara lite snävare. Då. Eh, ja. Men för de flesta så är nog indexfonder, eller i Sverige investmentbolag bäst. Ja, jag ser den. Um, du har skrivit boken Smarta vägar till ekonomisk frihet. Det är den norska versionen. Smarta vägar till ekonomisk fri frihet, ja. ja. Um, och den finns att köpa för norrmän också. Ja, den är. ja, men den skickas ja. då. Inget han han är inte oversatt Nej, nej. Han läser på svenska? Ja. Ja, okej. Okay. Men det är... <laughs> det är finns sådär. en ljudbok. Det kanske är bättre. Jag vet inte. Ja. Kan du... Uh, för det, det är Smarta vägar till ekonomisk frihet. Kan du definiera vad är ekonomisk frihet? Ja, det var väl egentligen du frågade varför startade den här resan och det var väl lite därför att jag vill inte löneslava hela mitt liv, och byta min tid mot pengar bara, utan jag vill kunna leva på passiv avkastning och bara eh, ja, göra det jag vill, eh, lägga min tid på, på det jag vill. Och då behöver man kapital som man mm. kan leva på och då finns det något som heter FIRE Movement, Financial Independence Retire Early, eh, som jag läste mycket om. Och, eh, de lever på något som är ja, 4%-regeln kallas det. Och vad man gör då är att eh, du räknar din månadskostnad så vi kan, vi kan räkna ut ditt frihetskapital här. Mm. Eh, nu får du vara transparent här. Va, hur mycket varje månad är dina levnadskostnader ungefär? Äh, 10, 25 000. 25 000, precis. Då tar vi det gånger 12 så du har en årskostnad på 300 000. Ja. Så tar man det gånger 25. 7,5 miljoner, det är vad du behöver för att vara ekonomiskt fri med 4%-regeln. Okej. Okay. Så varje år då säljer du av 4% av, det här lägger du på fonder eller ja. Mm. Och varje år säljer du då av eh, 4% och då har du dina månadskostnader. Ah, Okej. Okay. Eh, och de 4% eftersom börsen går upp 7% genomsnitt, då har du 2% för inflation och 1% mm. för avgifter. Ja. Och sen är det 4% för kostnader. Ja, okay. Så kan man räkna på. Och uh, har du lägre månadskostnader, ja då är du ekonomiskt fri snabbare. Ja. Så jag liksom gjorde några år och bara pushade för att komma upp till ett visst kapital. Jag tror jag är 85% ekonomiskt fri nu då. Ja, okay. Så jag vill pensionera mig när jag är 40. Det är, 40? Det är planen. Ja, Okej, okay. det är fem till Ja, det, det fixar vi. Det fixar Om vi. Om man går upp och ner en miljon på en dag, då kanske <laughs> det vill bara tajma den rätt. <laughs> ja, du var bara träffbunden där. ah shit. En miljon upp på en dag, det är helt sinnesjukt. Men <laughs> är det är nedförsåld. Ja. Okej, okay, så det är 4%-reglerna Ja uh, Det är så. Ja, okej. Okay. Ja, det är lite intressant intressanta. Mm. Men äh, spörsmålen är, hur de får vi fatt i sju och miljon? Ja. Det är ju liksom the big, the big question. The big question, <laughs> ja Jo, precis. Har man inga rika föräldrar eller något sånt där, då får man uh, jobba. Uh, ja. Entreprenörskap, det är därför vi sitter här. Ja. Vi, uh, vi likar sånt. Ja. Uh, men jag brukar säga, um, som sagt, om du har något du kan snacka oavbrutet om, uh, gör sociala medier-content kring det. Uh, mm. Attention is the true currency, mm -hmm. som Gary V brukar säga. Och uh, ja. kan du leverage attention, hävstång uh, på attention, uppmärksamhet, då, då kan du konvertera uppmärksamhet till cashflow och så vidare. Så gör content kring det um, eller starta en business kring det. Um, eget företagande är ju det absolut förmånligaste skattesystemet vi har i, i Skandinavien. Mm. Jag tror det är samma i Norge, är jag är inte helt inne på alla regler. Ja, det är inte långt ifrån. Jag tror ah, det är relativt ja. likt. Ja, precis. Jag, jag för mig att det är ganska likt. Mm. Um, så liksom inom lagens ramar, om du ska sälja knark eller något, så, så är det nog företagande som gäller. Ja. Vad Har du bästa sparetips? Topp tre bästa sparatips? Alltså Först såklart investera i dig själv och läs böcker. Utbilda dig och så vidare. Men nummer två är ju se till att du i alla fall sparar 10% av lönen varje månad till ditt framtida jag. Och lägg det på en indexfond eller någonting. Uh, jag tycker man ska kanske ha lite, lite riskier assets som du är lite yngre också. Lite krypto och lite sånt här. Jag vet att vi ska snacka om det sen också. Men mm. um, våga ta lite risker och uh, ja, se till att låta dina pengar jobba. Ligger de på ett sparkonto då. Visst, nu har vi 3%, vad har ni, 3 ränta på sparkontot här i Norge. Ja, vi har 4,5%. 4,5, okej. Okay, ja. Ja, det är bra. Ja, ni är lite högre statslåneränta än Ja. Uh, vi får tre, kanske 3, kanske 3,5. Um, så inflationen har ju varit liksom 12. Ja. <laughs> så, så du tappar ju pengar på att låta pengarna ligga på ett ja. sparkonto, så de ska ju jobba. Ja. Och, och det enklaste för de flesta är ju börsen, mm. eller eget företagande, eller fastigheter. Ja. Real estate. Ta lite på fastigheter då, för det är det du är inne i också. Det är ju en mm. diversifiering. Mm. Hur uh, har du gjort det i Sverige? Där köper du bara inomhus? Ja, det är sköna med fastigheter är att du kan kontrollera det mycket själv. Mm. Jag vet ju inte vad Elon Musk gör, så liksom, mina Tesla-aktier påverkas. Jag kan inte styra bolaget, men om det är mitt eget hus, då kan jag ju öka värdet. Mm. Jag reparerar skorstenen, då ökar det värdet med 50 000. Jag bygger en avlopp, så blir det värt 100 000 till. Liksom. Mm. Så varje sommar tar jag ledigt för att jobba på mina fastigheter. Och Um, hur jag gör det är att um, jag har helt enkelt gått ihop med min, min far som kan mycket om det här. Uh, han kan allt från rörmokeri till elektricitet till bygging och snickare och sådär. Och vi, vi köper um, fallfärdiga hus med bra läge, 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 läge. Mm. Och renoverar upp dem. Läge, det är Location, Alltså location. location ja. Ja. Uh, så fint vid en sjö eller något sånt här. Ja. Um, Renovera upp det och sen kör vi BRR, alltså buy, renovate, refinance, rent out. Ja. Så nu har vi fem fastigheter som vi rullar på och två står på dem, två står på mitt för skatteanledningar och så vidare. Mm. Eh, och då, det är privat egentligen, den, den delen. Ja. Eh, vill man så kan jag hyra ut dem till mitt företag och köra. För I Sverige har vi lite förmånligt med just fastigheter. Vi får tjäna 50 000 skattefritt på, ja. på uthyrning. I Norge tror jag ni har 20 000. Jag tror vi har 10. 10? Ja, det är ännu värre. Mm. Ja, men det är 2 Torö, alltså, äh, gift eller något sånt, så är det 20. Okej, okay. men... är det per fastighet eller? Ja, nej. Nej, jag menar det är på totalt. Alltså. Totalt, ja. Totalt. ja. Vi på... har alltså 50 per fastighet. Ja. Uh, så mina, jag menar, jag har köpt väldigt billiga små fastigheter, men har liksom gjort dem till Airbnb locations då. Och ja. De, ja, de drar ju in 300 000 uh, på 5-6 objekt då. Ja. Sen vissa går över, jag tror någon tar 80-90. Uh, men vi, vi gör mest under sommaren bara, vi hyr ut dem. Ja. Och då, ja, det mesta är ju skattefritt. Så det går tillbaka in i fastigheten eller på börsen eller hur vi gör. Ja, grymt. Uh, så vi har väldigt låga kostnader att renovera och fixa. Um, och ökat värdet. Men jag köpte någon fastighet uh, 2020, den ligger jättefint precis vid vattnet, men det var helt fallfärdigt. Um, och du vet det är strandtomt, har ni samma strandskydd i, i Norge? Man får inte renovera om det ligger för nära vattnet. Ah, ja, nej, det, men Vi det är väl med mer ja. Du får inte bygga om det är för nära vattnet. Nej, det, det, är, det är samma. samma här, ja. Du får fixa upp, men du får inte ändra på funktioner och allt möjligt. Så det gäller att hitta objekt som är byggda innan 50-talet ja. 50 och innan strandskyddet kom. Och de vill man då hitta fallfärdiga, fixa upp dem och då har man ju 4-5xat värdet på vissa av de här har, har vi gjort i alla fall. Ah, okay. Och det är liksom bara på några år, det, det gör ah. man inte annars. Ja, ah, det är häftigt. Fast det är satsningar, den är mindre än börssatsningar? Ja, det skulle jag säga, men den är säkrare. Ja. Ehm. Så alltså börsen, där går ju det mesta av kapitalet eh, för det är enklare. Det kräver mindre underhåll på något sätt. Du måste hålla koll. Jag kör ju mycket stockpicking och sånt. Ja. Men jag är buy and hold investor Alltså jag köper och låter det månadsspara bara. Ja. Um, så jag är ingen trader. Det är ju livsfarligt det jag på med. <laughs> <laughs> alltså jag läste 95% av traders förlorar pengar första året. Ja. Men alla tror att de är liksom... De fem procenten du vet. <laughs> så jag lägger majoriteten där och det andra ligger då på ja, fastigheter eller sådana alltså, okay. saker. Jag, jag höll på när jag gick på, jag gick på BI på universitetet så höll jag på att trade. och Det var extremt små belopp Men så hade jag hållit på med det i ett par år det gick ju skickligt dåligt. Så tänkte det god dame. Jag måste läsa några böcker. Så jag köpte en sån fejt tradingbok. Så kommer jag på första sidan och där står det liksom förklarat att basically det du gör på börsen det är ju ett nollsumspel. Eller det är ju egentligen ett minussumspel på grund av att du har kreditaget. Och de du kämpar mot är ju professionals liksom. Så det är ju basically som du ska spela fotboll och den som sitter på andra sidan är Cristiano Ronaldo och så ska du ja. tänka att jag kan slå honom liksom. Så det, när jag läste det då tänkte jag bara... Det bara boken Det är kan vi inte så läsa resten av den här boken. Det är bara, <laughs> det är bara game over. men ja, det ligger något i det. Men kolla ja. de här High Frequency Trading. Det är det många av dem gör. Ja. Trading institut. Och de, de ska ju ligga så nära Wall Street som möjligt. så att Får de information 0,1 millisekund innan, då ska de här Algusarna tradea på det. Ja. Jag menar, sitter du här ute i skogen med liksom... <laughs> <laughs> 2G. <laughs> Nordnet-konton. No, no ja, du, du har ingen chans. Ja. Nej, men visst, det är klart det går om... Och det finns de som lyckas, men det är väldigt riskabelt. Det är ett heltidsjobb. Ja. Du sitter med skärmar så här och jag har, jag har testat det mycket också, men det... Ja. Det är svettigt. Man får ångest. Uh, och så kan du spränga dig på en dag så där. Du ligger fel i en trade, så bara ja. minus 90%. Dig. Nej, trading är... Så det är buy and hold. Det är, det är det som passar för de flesta tror jag. Fortsätt ja. jobba med det du gör. Skapa gärna en side income, mm. side hustle. När den blir så pass stor, då kanske du kan skala ner. Det är det jag har gjort. Procent på ditt ordinarie jobb liksom. Och sen när du har stabila kassaflöden från det, um, investera överskottet ja. i uh, aktier och fonder som du buy and hold i stort sett. Ja. Tills du ska köpa ett hus eller jag vet inte, göra någon exit av något Krypto, har med en krypto? Jag har en del krypto, ja. Uh, på grund av säkerhetsrisker i, med krypto, jag har en massa som blir rånade i sina hem och sånt där när de går ut och, och jag är så offentlig person så har jag väldigt lite krypto, uh, riktig krypto, utan jag har et et ETFer kallas det. Ja. Och det är produkter som är exponerade mot krypto, så en motsvarar en på något sätt och det ja. är på Nordnet. Då. Ja, okay. uh, så ja, den, de, de är gratis att äga men det är bara holdingbolaget håller krypton. Liksom. Ja. För säkerhet. Ja, det är ju smidigare, skatteförmånligt också. i Sverige, det är säkert samma här. Skatteverket hatar krypto. Mm. Hatar alla som håller på med krypto. Så, du vet, i år så blev jag faktiskt uppringd av Skatteverket och de hade ju hört att jag hade tradeat med NFTs. Ja. Och det resulterade i att jag fick skatta 150 000 på förluster. För att jag har tradeat och gjort profits längs vägen. Ja. Och jag var ju så dum för jag liksom rapporterade ju bara alltid om, dem. Och, ja, men det här är alla mina trades, det här är allting och ja. Nej men jag hade gjort en förlust egentligen på NFTS, men längs vägen så har jag gjort profits. Och de räknar bara att alla profits är skattebara. Ja. Så det här är ju jättejobbigt. Men så krypto och, <laughs> och, och NFTS och sånt, komplicerat att deklarera. Och jag tror i Sverige är det 5% av de som äger krypto som faktiskt deklarerar krypto. Mm. Så det är brutalt liksom, ja. mycket att tjäna där för Skatteverket om de vill. Men därför så köper man de här ETF-erna ETF ja. istället. Nu vet jag inte om de finns i Norge, men eh, vi har liksom zero sec, Bitcoin, Ethereum, PolkaDot, alla kryptos egentligen, Virtunes-produkter, ett annat svenskt bolag. Jag har att det finns något sånt här också. Ja, det tippar typ Det är på Nordnet, vi har ja, Nordnet precis. där också. Och då, då, får man, då slipper man, för vi har ju, då kan man köpa det på ett ISK-konto. ja och det har ni inte här tror jag. Nej, vad är det? Så ISK betyder investeringssparkonto, eh, instiftades av högern 2012. Och det betyder att istället för att skatta den här traditionella 30% på profit då, mm. eh, som man alltid gör, så eh, skattar man en schablon på 0,8% per år. Aha, okay. ja, den följer statslåneräntan. Då. Så om räntan går upp då blir det lite mer. Om den går ner så är det... Så det har traditionellt varit liksom 0,4 procent eller något sånt. Aha, okay. uh, och då skattar du det varje år. Mm. Så om du har en miljon, ja då är det 4 000 eller vad det blir. Um, skatt. Men allt uh, profit uh, är liksom skattefritt sen då. Ja. Så du kan ta ut utan att behöva deklarera och krångla med det. Det är väldigt grejt Så vi har en fantastisk fördel där. Um, Ja, där förstår jag bör som blir attraktivt. Mm. För vi, vi har något som heter Ask och det är ett aktiesparingskonto och det är basically bara som ett privat holding mm. Men jag kan sätta in 10 000 kronor på en ask så kan jag handla Tesla och den går till 15 000 mm. och så kan jag ta sälja det. Och om jag då inte tar det ut från asken så kan jag köpa indexfond för det och då blir all skatten utsatt. Ja, den kan du egentligen utsätta till, du dör nästan. Okay. Så, så du har noll skatt på det då, men om jag säger att jag vill ha de 15 000 och ta mm. ut så blir jag skattad 38% på, eh, på de 5 000, alltså ja. profiten. Då. Så, så du, du bara... Ni har det tufft med skatter här låter det som. Men ni har en fördel och det är fastigheter verkar det som. Ja, ja fastigheter. Det, var, det fick jag helt chock när hon sa det. Hon där i Sverige. 25% är det. Ja, 21%. Mm. Ja. I, i, på primärbolen, det, det är den stora fördelen stor fördel. På primärbolig så kan du äga en primärbolig Om du bor i den, mm. och det är liksom din primärbolig i 12 månader <laughs> eller mer, så kan du sälja den med skattefri profit. Varför gör man inte så då? Man köper ett hus fixar upp den bor i den ett år sen köper du nytt det är det många som gör ja. det är liksom en, en ganska en måte liksom att ja, bygga kapital på det, mm. um, så det är det landet litt... har något sätt det ja. gäller bara att hitta det sättet så. Ja, vad är liksom det, gold det är bra ändå. men på, uh, aktier på, uh, på um, profit skatt på profit av aktier och index från är 38% så det är svinhöjt alltså ja. men på krypto så är det Q2 Okej. Okay. Ja, så det är bara flat krypto. Så, så krypto är faktiskt en OK i Norge. Så, right. så shout det till firi. Men uh, en annan sak också är ju att uh, egendom då. Så visst jag äger uh, min primärbolag och så har jag en sekundärbolag. Mm. Och den stiger i värde det och jag säljer den. Så är det 22 procent flat -skatt bara på den oavsett hur stort beloppet är. Mm. Men där är profiten också bara 22 och intäkten på uthyran också. Den är också 22 det finns så. så mycket sånt där som man, man borde lära sig i skolan. Ja. <laughs> ja. Alltså, vet man inte systemet, då är man bara en slav till systemet. Liksom. Så. Ja. Nej, det där alltså, det är ju fiffigt. Man måste på något sätt sätta sig in i de här typen av ting. Alltså. Mm. De, de börjar snacka om det politikerna och liksom ut för. det. Vi har ju två språk i Norge. Mm. Ja, norsk och nynorsk. Ja, just det. Inte, så det är ju, det är ju ingen... Ju, nu ska jag sitta här och säga att ingen brukar nynorsk, men <laughs> för, för väldigt många norrmän så är nynorsk totalt obruklig. Mm. Uh, så det de snackar om är ut med nynorsk och in med personlig ekonomi mm. i skolan. Men, uh, det är nog ett stycke fram då. Mm. Ja, det, det är låter det. Bra. Ja, det låter bra. Uh, Tesla-aktien, ja. det är ju en väldigt volatil aktie. Ja. Uh, Elon Musk påverkar den kanske mesta av alla Han är liksom tätt personligt till mm, han. Mm. Och han tar ju en del utraditionella val. Ja. Du har mycket Tesla. Han är ju en kontroversiell figur och såklart hade jag ju önskat att han inte var politiskt engagerad alls. Nej. Men, jag, <laughs> men jag lyssnade på hans, men jag lyssnade på hans intervju med Donald Trump här igår och det är klart associationerna som folk gör och han stödjer ju Trump och så vidare. Det, det, det skapar ju ramifikationer eller vad man säger. Ja. Folk är inte så glada, men... Oh, det här är så stort ämne. Jag är ju big Elon Musk-supporter ändå. Liksom. Jag tycker ja. det han gör för yttrandefrihet och för liksom mot the woke-mind virus och allt det här är helt rätt. Mm. Men uh, han är en extremt kontroversiell figur. Vi har ju stora strejker mot Tesla i Sverige, mm. uh, facket, fackmaffian som vi kallar dem. De har ju blockat mycket av uh, deras... Um, bedrifter, de får inte installera el på deras, alltså det är hur mycket grejer som helst, jag vet inte om du har hört om det. Jo, jag har fått mig med mig möta det, är, det är lite. Det är kaos. Helt sjukt. Så oavsett, om man bortser från politiken, så tycker jag ändå, mannen är en, alltså Elon Musk är ändå en, en genuin person som vill gott. Ja. Eh, han vill gott för världen och han vill gott för framtiden. Vägen dit kan vara knackig, men om man bara ser på hans meriter, vad han har gjort, elektrifierat hela elbils Alltså hela bilsystemet, eh, hela fordonsflottan egentligen. Det är han som har pushat, det. det är Tesla som har pushat det. Ja, alltså raketer, återanvändbara raketer, pushen inom AI och eh, clean energy och allt det här. Liksom. Hur kan man tro på framtiden och, och, och vara en, en musk hater? Det känns konstigt. Aha. Ja, är ni? Så. Men vad tror du om Tesla aktien? Är det riktigt? Ja, det. det. var det som var frågan. Um, men alltså Tesla aktien tror jag, det stora värdet ligger ju såklart i, det, det vet ju nästan ni bättre hur många norskar som köper elbilar och Tesla framför allt. Det är väl nummer ett. Här, ja, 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 ja. Absolut. Model Y i fjol var helt ja, det var insane. Ju. Han bröt. Vi har haft en uh, long standing record, jag menar bubbla. Den där Volkswagen-bubblan. Mm. Den har stått i sånt 60 år eller något sånt där. Mm. Och så slog Tesla Model Y i fjol jag. jag körde hit med en Model Y. Det är ja. en fantastisk bil. Jag kommer aldrig byta till något annat. Jaha. Uh, alltså, On-tape. Aldrig byta. <laughs> nej, det tror jag inte om det inte hit kommer på något riktigt bra såklart. Men ja. uh, alltså jag är ju, uh, har man kört en Tesla så är det ju en fantastisk upplevelse. Uh, inte allt som är helt perfekt, men det är inte någon bil. Men jag tror det stora värdet i Tesla-aktien kommer ju ligga i robotics, Energy Storage och, och AI då. Ja. Full Self Driving och Robottaxi. Ja. Så det, aktien är ganska dyrt värderad just nu, men mycket framtidstro ligger inbakat i det. Ja. Jag ser lite Elon Musk som Edison of our time. Alltså, att, att köpa Tesla är som att köpa en call option på Edison of our time. Ja. En stor gamble. Jag tror Uh, en, en stor stek av min portfölj är exponerad mot Tesla. Ja. Uh, och det är en risk. Men som sagt, jag har en emotionell frånkoppling. Antingen blir det 100 x ja. eller så blir det halverat eller en tredjedel. <laughs> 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 ja, Okej, okay. så du har man och tror på Tesla. Ja, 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 absolut. Det är nog väldigt undervärderat på sikt. Ja. Har du några andra aktier som du syns är väldigt spännande? Alltså jag har ägt mycket Coinbase eh, när de var billiga också. Och Det är ju för att jag tror på krypto mm. och eh, disruptionen. Alltså jag, jag gillar att investera i disruptive technology. Så mm. Saker som, som disrupt helt enkelt. Och Där är ju krypto, AI, robotteknik, sådana saker. Men eh, sen har jag, jag har mycket Investor också. Det är Sveriges största eh, investmentbolag som en lite grund, safe grund också. Ja. Så jag inte bara kör YOLO liksom. på... <laughs> Men, nej, men det är väl de, sen... Ja. Coinbase, Tesla, såklart FANG, alltså Facebook, Amazon. Mm, ja. ja, de här. Ja. Du plockade lite på det också? Ja, lite på dem. video. Jag missade den raketen ganska mycket. Jag mm, Var nära på att köpa den i måndags när den ja. kraschade också. Men jag känner ändå att AI... Alltså jag har varit med på många hypes och sen mm. har det kollapsat. Ja. Så den känns som jag inte riktigt vågar ta i nu. Nej. Men det kan vara dumt. Det kan, kan göra 10 x härifrån. Mm. <laughs> vem vet? Vem Men jag vet. tänker så här, om jag inte har köpt det ett år sedan, ja. varför ska jag köpa den idag? Bara för att den har gått upp? Så, ja, visst, så kan det ju vara. Vi eh, köper när det på tillbud. När mm. du går ned. Skulle ha törtkrutt i kassan när börsen kollapsar. Jag hade det. Du hade det? Ja. ja jag hade inte ja. då, då var tomt. I alltså. <laughs> jag ser alltid till att ha lite så man kan, med sådana här flash crashes som det var. Hur många procent? Um, ja, men en, två procent så man har liksom en hundratusen redo i alla fall. <laughs> det är bra att ha. Ja, det är bra att ha. All right, Christian. Uh, Trump eller Kamala, vem vinner? Uh, ja, du. Där har vi en stor fråga. Ja. <laughs> on, on record. Nej, men det beror på. Uh, nej, det är inte vem du hejar på, utan vem du tror uh, vinner. Ja. No. Alltså, jag vill tro att Trump kommer vinna, men det kan vara... Vad som helst kan hända. Så ja. det, det känns tight, Jämnt skägg nu. Ja. Tror du det är bättre... Vem tror du är bäst att ha För världsekonomin Uh, Trump, 100 procent. Ja, du tror det? Ja. ja. Han kan ekonomi, hon kan ingenting. Liksom. Så, Nej. Yeah. <laughs> hon har inte ens någon policy på ekonomi. Jag har inte. Nej, inte officiellt än, men uh, hon har väl lånat från Bidens kampanj. Då. Ja. Uh, ja. ja, Christian, väldigt trevligt att ha dig här. Uh, ekonomi, ekonomigurun på Instagram, på TikTok, på X. Och Threads. Ja. Yes. threads. Några andra städer också. Det är samma ja, brukar av Det är, allt. är det samma ekonomigrund, ja. ja. Och så är det bilder av en smilande Kristian. Jajamän, och uh, har ni hört om mig därifrån och kommer till, uh, till mina sociala medier, så skriv gärna ett DM till mig på, på Instagram eller uh, ja, så hörs vi där. Ja, så hörs vi där. Tusen tack för att du kom, ja. tusen tack för att du delte och cool. sätter väldigt pris på det. Lycka till vidare i Norge. Ja.